Assalamu alaikum alla barn! Vi är här idag för att åminnas martyrdomen av Imam Ali Ridha alaihi salam. Kära vänner, Imam Ridha alaihi salam är vår åttonde imam och han föddes i Medina den första Dhul-Qa'da, 148 år efter hijra. Hans pappa är våran sjunde imam, Imam Musa al-Kadhim a.s. Och hans mamma är Sayyida Najma Khatun, salamullahi alayha. Hans titlar är Qurrata Ayun al-Mu'minin, glädjen av mu'minins ögon. Och Ar-Ridha, den som Allah subhanahu wa ta'ala är nöjd med. Låt oss lyssna på en saga för att lära oss mer om hans titel Ar-Ridha. Låt oss börja med Bismillahirrahmanirrahim. Välsignade namn. Varför fick han namnet Ar-Ridha alaihissalam? Solnedgången var nära när den berömde Byzantin, som var en lärd man, inte kunde sluta vanka av och an. Du förstår, han hade just fått höra att den grymme kungen Ma'mun var den som hade gett den åttonde imamen sitt namn, Ar-Ridha. Han visste att Ar-Ridha betydde att vara nöjd eller lycklig. Men han kunde bara inte förstå varför Imam Ar-Ridha alaihissalam skulle ha accepterat en sådan titel från just Ma'mun, som var en ökänd fiende till islam. Ju mer han vankade av och an, desto mer fundersam blev han över detta. När natten närmade sig kunde inte Byzantin sova. Han behövde få veta nu med detsamma. Till slut rusade han ut ur sitt hem för att söka hjälp hos sin tids imam, Imam al-Jawad alaihissalam, sonen till Imam Ar-Ridha alaihissalam. Han gav sig av i sådan brådska att han till och med glömde att blåsa ut ljuset i sin lampa. När Byzantin rusade förbi husen så undrade byborna: varför har denna man så bråttom? När han till slut nådde Imam al-Jawad alaihissalams hem så stannade han upp lite innan han knackade. Han tänkte att imamen alaihissalam kanske vilade sig och ville i så fall inte störa honom. Efter att ha tvekat en stund så beslutade han sig för att hans fråga var så pass brådskande att han knackade försiktigt på dörren. Till hans förtjusning så öppnade Imam al-Jawad alaihissalam med glädje sin dörr. Byzantin frågade om tillåtelse att få stiga på och imamen alaihissalam välkomnade vänligt honom och bad honom att komma in. Medan han hämtade sin anda så utropade Byzantin: det har varit väldigt länge sedan en fråga har stört mig så här mycket. Ju mer jag tänker på det, desto mer fundersam blir jag. Kan jag snälla få ställa dig min fråga? Imamen alaihissalam gick vänligen med på det. Byzantin frågade: å son till Rasulallah, några av Allah subhanahu wa ta'alas fiender tror att Ma'mun valde Ar-Ridha som titel åt din far. Men vi alla vet att Ma'mun är en fiende till Ahlul Bayt alaihissalam. Så hur kan detta vara sant? Imam al-Jawad alaihissalam svarade tålmodigt: jag svär vid Allah subhanahu wa ta'ala att de ljuger. Den här titeln gavs till min far av den allsmäktige Allah subhanahu wa ta'ala. Han gavs den här titeln eftersom han alltid var nöjd och lycklig över vad helst Allah subhanahu wa ta'ala
valde för honom, och Allah subhanahu wa ta'ala var nöjd över honom också. Medan Byzantin lyssnade uppmärksamt så dök en annan fråga upp i hans huvud. Så han frågade, var inte alla profeter och imamer alaihimus salam nöjda och lyckliga över vad helst Allah subhanahu wa ta'ala hade valt för dem? Varför blev i så fall bara din far känd som Imam Ar-Ridha alaihis salam? Imamen alaihis salam svarade vänligt, ja, du har rätt. Profeten sallallahu alaihi wa alihi wasallam och alla imamerna alaihimus salam är också nöjda och lyckliga över vad helst Allah subhanahu wa ta'ala hade valt för dem. Men min far fick den här titeln för att utöver att Allah subhanahu wa ta'ala var nöjd och lycklig över honom, så var även hans fiender nöjda och lyckliga över honom. Byzantins panna rynkades medan han funderade djupt över imamens svar. Hans fiender var nöjda med honom. Varför? Frågade han. Imamen alaihis salam log och fortsatte. Jag ska berätta en historia för dig. En dag ville Ma'mun skämma ut min far. Så han bjöd in lärda män från många olika platser för att debattera med honom. För han trodde att min far skulle förlora debatten. Men med hjälp av Allah subhanahu wa ta'ala debatterade min far så pass bra att alla var imponerade av hans kunskap. Alla de lärda lämnade sedan med ett leende på sina läppar. När de lämnade så gratulerade de Ma'mun över att han hade en så klok rådgivare, vilket gjorde Ma'mun väldigt nöjd och lycklig över Imam Ar-Ridha alaihis salam. Byzantin nickade instämmande och drog en lättnande suck. Han hade äntligen fått svar på den frågan som hade gjort honom tokig av nyfikenhet. Han bad imamen alaihis salam om tillåtelse att få lämna och tog sedan glatt farväl. Han bugade och kysste imamens hand utav respekt och tacksamhet och gick sedan muntert hemåt. När han gick på sin väg hem var natthimlen helt svart och stjärnorna blinkade klart ovanför. Natten hade gjort luften frisk och sval, och det vilade en fridfull känsla över staden. När han klev över tröskeln hemma så upptäckte han att ljuset fortfarande var tänt. Med ett fridfullt sinne och ett lyckligt hjärta så blåste han ut ljuset, och med känslan av att vara helt tillfreds så gick han sedan och la sig. O Allah, skänk din fred och välsignelse till Imam Ali Ar-Ridha alaihis salam, som alltid var nöjd över dig, och den som du också alltid var nöjd över. Snipp, snapp, snut, så var sagan slut. Tack så mycket för att ni lyssnade. Vi ses nästa gång, inshallah. Till dess, ma'a salama. Imam Ar-Ridha alaihis salam började utöva sitt imama efter att Harun al-Rashid hade förgiftat hans far, Imam Musa al-Kadim alaihis salam. Han var då 35 år gammal. Efter Harun al-Rashid blev hans son Ma'mun kung. Folket var emot honom på den tiden. Han tvingade Imam Ar-Ridha alaihis salam att resa till Khorasan och tvingade honom att bli hans politiska efterträdare. Kung Ma'mun gjorde det för att bli omtyckt av folket. Han ville lura dem
genom att visa folket hur mycket han respekterade Ahlul Bayt. Medan han färdades till Khorasan gick han förbi en stad som kallades för Nishapur, där tusentals lärde väntade på att imamen skulle ge dem råd. Subhanallah! Imam Ridha al-Salam återberättade en hadith som kallas för Silsilatul Dhahab, den gyllene kedjan av återberättare. Medan han stannade i Khorasan gav han flera tal som handlade om islamisk kunskap och vetenskaper. Imam blev mycket populär och när Ma'mun förstod detta blev han arg och gjorde en plan att skämma ut imamen framför folket. Men det misslyckades. Han bestämde sig därför för att förgifta vår kära imam. Och det var så imamen blev martyr den 17 Safar när han var 55 år gammal. Imam Ridha al-Salam begravdes i staden Mashhad i Iran. Låt oss lyssna på en latmia för att ge våra sorgehälsningar till vår tids imam, Imam Mahdi ajallallah. Salam till dig, o min Imam Ridha. Din fina helgedom är i Khorasan. Salam till dig, o min Imam Ridha. Din fina helgedom är i Khorasan. Att besöka dig ger oss all en hög rang. Det är så vi visar vår tacksamhet. Du visade oss den rätta vägen. Den som lämnar dig kommer få ett tomt hjärta. Salam till dig, o min Imam Ridha. Din fina helgedom är i Khorasan. O min Imam, jag älskar dig mycket. Jag följer dig för evigt med mitt hjärta. Vad skulle jag göra utan dig om jag lämnas långt ifrån dig? Salam till dig, o min Imam Ridha. Din fina helgedom är i Khorasan. Mashhad fröjdas över din helgedom. Den som besöker dig kommer alltid skinna. Ditt ledarskap är från det gudomliga ljuset. Må Allah alltid hålla oss på din väg. Salam till dig, o min Imam Ridha. Din fina helgedom är i Khorasan. Mashhad är islams hem idag, som du planterade i dina dagar. Och så kommer det förbli till slutet, till dagen av Qa'im och domens dag. Salam till dig, o min Imam Ridha. Din fina helgedom är i Khorasan. Ma'mun förgifta dig så elak, långt ifrån ditt hem och så ensam. Ingen var det med dig från din familj, tills Imam Jawad kom dit av mirakel. Salam till dig, o min Imam Ridha. Din fina helgedom är i Khorasan. Salam till dig, o min Imam Ridha. Din fina helgedom är i Khorasan.